I den här videon får du lära dig att köpa kryptovalutor hos Kryptomat. Logga in på ditt Kryptomat-konto och gå till köp- och sälj-sektionen. Här kan du välja från en lista över tillgängliga kryptovalutor som du kan köpa. I det här exemplet ska vi köpa bitcoin, så vi väljer bitcoin. Sedan anger du den summan du vill köpa, antingen i euro eller i bitcoin. Du kan välja mellan euro och den valda kryptovalutan genom att klicka på den här ikonen. Till exempel, vi säger att vi vill köpa bitcoin för 100 euro. Systemet beräknar automatiskt hur många bitcoin du kommer att få. När du är redo att fortsätta klickar du på förhandsgranska transaktionen. Här kan du se hur många bitcoin du köper. Du kan även se nuvarande bitcoinpris och annan transaktionsinformation. För att slutföra köpet måste du bekräfta transaktionen genom att klicka på knappen Köp. Den här åtgärden är slutgiltig och kan inte ångras. För att fortsätta, klicka på Köp BTC. Systemet behöver nu ett ögonblick för att bekräfta betalningen. Klicka på knappen Jag förstår. Sidan uppdateras och du kommer se transaktionen som just genomfördes på skärmens högra sida. Klicka på transaktionen för att visa informationen om den. Transaktionen genomförs vanligen inom ett par sekunder, men ibland kan det ta lite mer tid. Det var allt! Nu har du köpt bitcoin.